God morgon! Då är det dags för en ny liten vlogg. Det är väl skönt när vi kör en frågestund slash mukbang förra helgen. Det är morgon, det är torsdag och jag ska jobba hemifrån idag. Jag har bara tagit en liten dusch av kroppen. Avvaktar ju så länge som man kan med att tvätta håret. Brukar jag typ aldrig tvätta håret när jag bara ska jobba hemifrån. Alltså jag tror inte att det har hänt. Om jag inte typ ska iväg på kvällen. Nu tar jag bara lite dagkräm. Det blir ju inget smink heller. Alltså, ni vet ju. Ni vet ju vid det här laget vad det är som pågår. Ska klä på mig någon slags halvmys, halvkontorsoutfit. För det är det man får ha när man jobbar hemifrån. Jag har bara ett möte idag på förmiddagen så det känns väldigt bra. Det är med vår löneleverantör. Och sen efter jobbet ska jag träffa... Nej, först efter jobbet ska jag faktiskt gå och göra en manikyr. Alltså... Jag nämnde väl det för några vloggar sedan att jag är så jävla trött på att måla naglarna. Alltså jag målar, det känns som att det går av efter ett dygn typ. För att man plockar med disk eller man städar eller man duschar och så förstörs det. Och det var många av er som tipsade om det var Depend, att de hade något eget sånt gel-lack eller något sånt. Men jag orkar inte. Jag tänker att jag jobbar heltid, jag jobbar extra med YouTube. Jag tar en liten slant och fixar mina naglar. Ja, vi får se. Jag ska faktiskt gå till ett ställe som ligger här jättenära där jag bor. Där de har en salong. Där jag aldrig har varit. Och fixa naglarna på salong. Det var väldigt länge sedan. Jag vet att jag gjorde det när jag typ gick på universitetet. Då hade jag till och med långa, långa alltså akrylnaglar. Kan ni tänka er det nu? Det känns inte riktigt som jag längre. Okej, då tror jag att vi har en acceptabel jobba hemma-outfit. Fast mitt hår ser faktiskt ganska förjävligt ut. Helt slickat liksom. Här hänger också vita skjortor på tork för jag tvättade lite igår. Det ser ju ändå bra ut men jag har alltså mysbyxor på mig. Perfekt. Då ska vi ordna någon slags frukost. Och det är ganska kaosigt i mitt kök. Jag vill knappt visa. Jag ska behöva gå ut och slänga lite sopor. Det är sånt här som man vloggar. Vardagslivet. Nu så plockar vi undan här lite. Innan vi slår oss ner. Carl ska ändå komma hit sen också. Och han, alltså. Han är så renlig av sig. Inte pedan. Nej. Ja, han är så duktig och har det så... Alltså jag är ju ändå ordningsam tycker jag. Det är inte ofta ni ser det så stökigt hos mig ju. Och det är ju för att det är ju faktiskt inte så stökigt här så ofta. Men han är ju ännu bättre på det där. Så att han har alltid så himla fint. Åh, jag är lite sugen på te faktiskt. Ska vi brygga oss en liten kopp? Det är ju det som är mysigt med hösten. Att börja dricka te igen. Jag tror faktiskt att, alltså ni kanske ni tycker att jag är knäpp. Men det blir julte för att jag älskar de här smakerna. Kanel, kardemumma, ingefära, apelsin. Det kan man ju faktiskt dricka året runt tycker jag. Med lite honung och lite mjölk. Det är så jag gillar mitt te. Eller jag kan dricka te på alla sätt men det är ju... extra lyx liksom. Okej, då ska jag jobba nu hela dagen. Och sen så ses vi igen när jag har slutat jobbet och det är dags att fixa naglarna. Okej då vänner, då har jag äntligen avklarat den här jobbdagen. Alltså det är så kul att det ser så kort ut för er. Det är över på en sekund och här har jag jobbat hela dagen. Och haft massa grejer, massa samtal och folk som har ringt. Och det har blivit mer än vad jag tänkte idag. Men nu har jag överlevt. Jag har bytt om för att det är liksom 20 grader ute typ. Så att jag kör på klänning så länge som jag kan. Nu är det dags att dra och fixa med naglarna. Jag hoppas att jag bara kan få sitta tyst. Jag tänker att jag tar med mig mina hörlurar och kan sitta och prata i en timme. Så jag kommer ta med mina hörlurar och kanske att man kan få sitta och bara... lyssna på musik och chilla lite. Och sen behöver jag svänga förbi ICA och kompletteringshandla lite. Eller jag ska laga mat sen till Carl. Och då ska jag testa ett nytt recept.
Men jag glömde parmesan, så jag har ingen parmesan hemma. Ja, men då är jag åter hemma i lägenheten och naglarna blev jättebra. Jag har ju inte så långa naglar för tillfället. Jag hoppas att de kommer bli lite starkare nu med gellacket på och att det inte sliter så mycket på dem. Jag valde en mörk lila. Det blev bra och det är verkligen varmt ute. Alltså, jag handlade då lite med betoning på lite. Det var ju bara saker som jag hade missat. Men jag köpte lite mer cola till middagen. Jag köpte en yoghurt till Karl. Det är liksom hans frukost. Sen kom jag på att jag inte riktigt hade någon sallad till maten heller. Så då tänkte jag att jag skulle göra en rucola-sallad med lite rostade pinjenötter. Och hyvla lite parmesan på. För jag köpte ju parmesan nu också att ha i både i såsen och i salladen. Det kan ju inte bli fel. Men jag funderar på att förbereda lite. Typ riva lite parmesan. Sen är det ju inte så mycket. Ska typ steka kycklingen. Steka gnocchin. Det är i alla fall Emilias matinspråk, heter hon så. Hennes recept. På gnocchi med kyckling i citronsås. Och det låter så gott, så gott. Och som sagt har jag ju aldrig testat det. Tar vi det sista i den här kolen så länge. Kära vänner, idag är det faktiskt lördag, så det har gått en dag här emellan. Gud, jag är så trött. Vad var det ni såg senast? Jag lagade gnocchin och kycklingen, det blev jättegott. Så, och godkänt av Karl, och vi hade det till matlådan efter och det var jättegott. Testa det om ni inte har gjort det. Sen då så sov vi Karl över här. Till igår, och igår var det ju då fredag. Och då åkte jag till kontoret och jobbade hela dagen. Och sen efter jobbet så åkte jag hem till Fluttra. Och vi drack vin och käkade pizza. Och nu är det lördag och nu återupptar vi den här goa lilla vloggen. Tänker jag. Jag har en dag här nu för mig själv. Ikväll ska jag iväg. Jag och Karl ska, en av hans kompisar fyller 35. Jag har lite förfest med henne och hennes kompisar. Och sen ska vi ut och sjunga karaoke. Så det kommer nog bli jätteskoj. Men jag känner just nu att skönt att bara ta en lugn dag här innan det blir festligheter igen. Alltså jag känner typ att alltså, det är så mycket som händer. Och det är väldigt roligt. Och jag vill verkligen inte
klaga, för det är bara så himla härligt att vi umgås mycket med Carl, vi umgås med hans vänner, vi umgås med mina vänner och sen träffar jag mina vänner själv och han, alltså det känns bara som att det är någonting bokat hela tiden. Till som den här helgen igår träffade Fluttra, idag ska vi fira hans, alltså Carls kompis, imorgon ska vi träffa Carls syster och gå på brunch. Men jag tror att det kommer lugna ner sig snart, det har varit väldigt mycket nu här de senaste veckorna. Men det jag ville komma fram till var för att nu idag, den här lördagen innan jag ska iväg, så vill jag bara ha en lugn förmiddag här av egen tid. Jag hinner typ knappt kolla på mina serier, alltså jag känner att jag tappat. Jag vet inte vilka serier jag kollar på, jag hinner inte kolla alla mina YouTube-videor. Jag vet, det är verkligen inget problem. Jag bara uppdaterar er om situationen. Men därför tänkte jag, vad gillar jag att göra på helgen som är en grej för mig själv? Och det är ju att jag går och äter frukost på café. Och jag funderar typ på att gå och göra det, för jag har inte as mycket god frukost hemma. Eller jag skulle verkligen kunna ordna en frukost. Men ni vet, en lördagsfrukost. Grejen är att jag också skulle vilja köpa lösögon och fransar till ikväll. Och då frågar de om jag ska göra det när jag ändå är out and about. Oh, jag som sa att jag skulle ha så lugn förmiddag och ta det lugnt och kolla mina serier. Och så börjar jag direkt. Det är nämligen så här va. Att det här firandet ikväll har tema glitter och glamour. Och har inte så mycket glittriga och glamouriga grejer, känner jag. Jag har ju en väldigt glittrig klänning som jag hade på mig när jag fyllde 30 förra året. Men jag känner inte riktigt att jag vill ha den. Den är liksom muskort för det första. Och för det andra väldigt urringad och helt glittrig. Alltså den är lite too much. Så den vill jag inte ha. Jag har typ inga accessoarer som är glittriga. Tänkte att det hade varit trevligt med någon glittrig väska. Men jag tänker att det bara är att man vill ska vara lite extra fin. Och då, därför känner jag att jag i alla fall skulle vilja ha ett par lösögonfransar. Halli och hallå. Som ni såg så bestämde jag mig för att åka till Frölunda torg efter frukosten ändå. Jag tänkte att jag skulle lösa det i stan sen. Men så kände jag att gud, jag behöver också en eyeliner kommer på för att min hade torkat ut. Jag köpte en på Ullared typ i somras och den var dålig redan när jag köpte den. Så att på Kicks köpte jag då eyeliner och det här är någon som jag inte har testat innan. Men den hade varit, alltså varit så här bäst i test typ hos Kicks. Man vet ju inte. Men jag tänker att jag testar. Perfect Slim Superliner. Gillar jag att ha eyeliner när jag har lösögonfransar, det är det. Och sen, det här är mina favoriter. Demi Wispies, fast Studio Effect. Så det är inte de vanliga, ni som har koll på ögon, lösögonfransar. Så finns ju Demi Wispies, som är så här klassiska från Ardell. Men de är ganska naturliga, medan de Demi Wispies Studio Effect är lite mer. Så det köpte jag på Kicks. Sen råkade jag ju gå in på Skorett. Jo, och jag filmade ju lite där inne. Men jag ska visa er bättre. Alltså, det var ju inte tanken. Det här var inte planerat. Men
jag har ändå känt att jag behöver ett par hösts, alltså stövletter typ. Alltså jag har ju höstkängor, men jag har liksom inga finare höstskor som jag kan ha typ när jag ska ut och käka middag eller någonting sånt. Och så såg jag de här och kände, plus att det var 20% rabatt på det här märket Dacia som de säljer på skor 1. Och då tänkte jag, perfekt. Testade dem och de var så sjukt snygga. Det är ju en liten klack på och jag går ju inte i klackar så ofta nu för tiden. Men jag tänker ju att det här är en fin sko liksom. Ja, när man vill vara extra fin helt enkelt. Men de var så sjukt snygga och jag har aldrig haft en sån här sko som är, de är ju lite mer raka här fram. Så att inte så den här spetsiga modellen, men alltså det här ser ju ut som en riktig businesswoman. Alltså, hur sexy kommer jag vara i de här? Det kanske är svårt att föreställa sig nu när jag går runt i B-outfiten. Men alltså tänk typ så här med en kavaj och bara slänga på de här. Alltså, sjukt snygga. Det blev helt enkelt ett köp. Och så hade jag ju rabatt då som sagt. Plus att jag hade en 50 kronors bonuscheck. Så det var väldigt bra. Skor 1 alltså. Supernöjd med dem. Och sen så köpte jag bara lite trosor inne på Gina Tricot. För jag gick in på Gina bara för att kolla lite. Jag gick även in på H&M och Lindex. Men jag köpte inga kläder faktiskt. För jag hittade ingenting som var så här. Ja, och så hade jag redan köpt skorna. Så då kände jag att jag var ganska nöjd. Men de brukar ju ha ganska bra billiga trosor på Gina ibland. Att variera ut. Så nu hittade jag 3 par för 30 kronor styck. Bara så här bomullstrosor typ. För trosor tycker jag är en sån grej som är så sjukt tråkigt att köpa. Så att när det väl är då, alltså 30 kronor styck, då tycker jag perfekt pris. Och det var allt som jag köpte idag. Nu har jag kommit hem, jag har käkat lite lunch och jag har vilat lite i sängen och bara tagit det lugnt. Och nu är det väl dags att börja göra sig i ordning tänker jag. Klockan är 2:30. Och jag sa till Karl att jag skulle vara hos honom typ mellan 3 och 4. Så att, och vi ska typ dricka lite bubbel och käka lite skärk tror jag innan vi drar iväg. Jag är väldigt sugen på att ha på mig de här nya ju. Men jag tror faktiskt, alltså eftersom det inte är så kallt än, så ska jag nog ta the last effort med en öppen liten klack. Jag ska testa. Men vi får se. Vi börjar med duschen. Jag är tillbaka i soffan. Det är liksom här jag befinner mig. Okej. Jag har duschat av kroppen nu. Känner mig fräsch. Och nu är det äntligen dags att få göra sig lite snygg. Alltså, ni vet ju redan det väl. Att halva grejen med att gå på fest, det är att få fixa sig innan. Det tycker jag i alla fall. Det här är stunden jag liksom njuter av. När jag inte behöver stressa. Kan fixa mig så länge jag vill. Och göra lite extra. För så här, vardagssmink tycker jag är skittråkigt. Och jag liksom njuter inte alls av det. Tar lite primer bara. Men när det blir att man får göra sig lite extra fin, var lite mer glammig, det är jag inte så ofta längre faktiskt. Så att när man väl får sminka sig lite mer och sätta på sig en liten klack, då är det ändå härligt. Men ni vet ju typ hur jag gör mitt smink nu, för alltså, det känns som att jag har visat det så många gånger. Men jag tänkte att jag kanske kunde bara berätta vad jag gör extra när det är en festsminkning. Med primer alltid och sen foundation. Och jag använder ju alltid samma foundation. Men nu när det är fest, då är det egentligen bara att jag tar mer. Alltså det är inte mer så. Alltså till vardags brukar jag ta 1 lager i hela ansiktet. Och sen när det är fest, då tar jag liksom lite till. Bara för att få lite extra täckning. Och för att det ska hålla under kvällen och se nice ut. Så. En annan skillnad från vanligt när det är fest, det är att jag alltså gör ögonskuggan före jag gör färdigt liksom basen. Annars så gör jag ju foundation, concealer, puder, bronzer, rouge, allting. Och sen gör jag ögonbrynen och sist ögonen. För jag har ju inte så mycket ögonskugga till vardags. Men nu när jag ska göra lite mer ögonskugga och kanske ha lite mörkare färger, då gillar jag att göra det nu. Så att ifall det faller ner liksom på kinderna eller under ögonen, så kan jag ta bort det och lägga concealer över istället. Nu tänker jag att jag ska göra en ögonbryn och sen ögonen. Nu, jag vet inte riktigt vad jag ska göra för look.
Okej, jag har nu gjort en del av ögonskuggan. Ögonen är inte helt färdiga än för att jag ska ha ögonskugga och kanske lite kajal under ögat. Och jag ska ju ha på lösögonfransarna. Men jag testade eyelinen, den var skitbra. Skarpt. Jag gjorde lite guldigt. För jag ska ha lite guldiga accessoarer så jag tänkte att det blir fint. Jag har jättedåligt samvete för att jag inte återkommit. Jag köpte ju ny mascara som jag visade er. Jag gjorde ju en haul att jag köpte den här dyra mascaran för 500 kronor från ISL. Och den funkar inte på mig. Jag blev så besviken för att jag har ju kört på min mascara i många år. För att jag upplever att det är typ den enda mascaran som funkar för mig. Det är Clinique High Impact Lash Elevating Mascara. Men jag fick för mig att den skulle discontinue. Alltså att de skulle sluta tillverka den. För att jag hade så svårt att hitta den. Och då tänkte jag, det kanske är lika bra att jag testar någon annan. Och så köpte jag den här för att jag kollade på videon när folk testade den. Jag läste reviews och den verkade så bra. Men det är någonting med mina fransar som gör att de tappar. Alltså även om jag böjer dem och kör alla knep som jag kan kring mascara, så dimper de ner. Alltså de blir helt raka när jag tar på någon annan mascara än den min vanliga. Så nu har jag köpt en likadan. Jag hittade ju den på Clinics hemsida, så jag har beställt den. Och nu ska jag sätta på fransarna. Och det har jag ju inte till vardag såklart. Och ett knep är ju då att alltid kolla. De är oftast lite för långa, i alla fall för mina ögon. Så då klipper man bort lite i änden så att de passar ögonen. Det börjar arta sig hörni. Men gud vad långsam jag är. Men jag tar verkligen min tid nu och det är så jävla gött. Men ett till steg då som jag gör när det är fest, det är ju contour. Det gör jag absolut inte till vardags. Och då har jag den här från NYX. NYX Highlight and Contour Pro Palette. Ni känner säkert igen den, men... Och då använder jag den för att contoura. Den är ju lite kallare i tonen då för att det ska vara, bli mer av en skuggning. Istället bara för bronzer då. Så jag gör lite contour och så brukar jag också göra lite upp i pannan och så även på näsryggen. Typ det. Och det är väl egentligen det jag gör. Så att jag ska ge färdigt den här sminkningen. Sen ska jag locka håret. Klockan är redan 3 nu. Så att jag måste rappa på lite i alla fall. Okej, okay. Jag är klar nu. Jag har typ irrat runt som en yröna för att det tog... Jag var mycket långsammare på sminket än vad jag hade planerat att vara. Och så höll jag på att vlogga och... Så nu är klockan 4:15, men jag har beställt en Bolt nu som kommer snart. Så att då kommer jag ju vara hos Carl i alla fall runt 4. Alltså ni vet, jag hatar ju att vara sen, även om det bara är inte gal. Jag ska dit nu i alla fall. Så här blir sminket. Lösögonfransarna på, guldigt, bronsigt, en härlig neutral läpp, en liten ring, den här nya fräscha naglar och outfiten ska ni få se. Jag vet inte om det är tillräckligt med glamour, men det får det vara. Jag har min gamla hedliga byxdress som jag älskar, en svart kavaj, stora guldiga örhängen och en liten klack. Och så ska jag ha den här väskan till. Vad tror vi? Det här är väl ändå acceptabelt. Ja, vi får se när vi hörs igen helt enkelt. Men nu drar jag ner till min Bolt. God morgon. Då är det ny dag igen. Oj, är ni lortiga? Det är faktiskt måndag idag, måndag morgon. Och det får bli en tredje liten dag på den här vloggen. Klockan är 07:30. Jag ska fixa en liten frukostmacka nu. Och så ta på mascara som jag inte har gjort. Gud, det känns som att jag kommer glömma det om jag inte gör det typ nu. Jag har gjort en liten eyeliner. Alltså jag har inte det så ofta, men nu när jag äntligen köpt en ny eyeliner som var bra. Men till något lite allvarligare ändå, eller? Ja. Jag ska faktiskt till barnmorskan idag, eller? Ja. För att jag tog ett sånt här livmoderhals. Sånt själv. Fick hem på posten så här självtagningstest. Man liksom tar en liten tops upp i. Och skickar in. Och fick svar då för typ 2 veckor sedan att jag har HPV-virus. Och jag har ju inte haft det innan. Och blev ju lite nervös först. Men har ju läst att det är otroligt vanligt.
väldigt svårt att skydda sig mot. Är man liksom sexuellt aktiv och över 30 år så är det liksom väldigt många kvinnor som har det. Men när man får ett sånt resultat då som jag fick nu, så ska man komma in på en extra liten koll. Och nu ska jag väl se om jag typ har cellförändringar kanske, jag vet inte. Jag brukar ju inte noja för sånt så mycket. Det enda lilla detaljen som gör att jag blir lite mer orolig ändå över det här resultatet är ju att min farmor hade livmoderhalscancer och gick bort av det. Så det är klart att det är en liten extra oro här i mig. Alltså, det är ju säkert ingen fara, men ni förstår bara känslan. Ja, så att jag ska dit nu innan jag ska till kontoret. Och squatta i den här härliga gynstolen. HPV-virus, för som inte vet då, nu hoppas jag att jag säger rätt, så kan HPV-virus, det som jag har nu, utvecklas till livmoderhalscancer. Och det här kan man ju vaccinera sig mot nu om man är typ mellan en viss ålder. Så ni som är lite yngre, ni borde kolla upp det och vaccinera er om ni inte har gjort det. Sen ska jag till kontoret och sen blir det en liten AV. Jag känner inte för att ha en sen AV idag. I helgen var ju jag och Carl iväg på en födelsedagsfirande. Vi drack ganska mycket. Och igår var jag ändå lite bakis, så att jag är egentligen inte skitsugen på någon alkohol idag. Så jag tror faktiskt inte jag ska dricka någon alkohol. utan ta en cola typ. Jag är hemma nu. Vad mycket jag filmar idag. Nej, men klockan är liksom 10 över 10. Och jag har jobbat hela dagen. Sen var jag på AV med Stina och Bea. Och det var jättemysigt. Men jag känner mig faktiskt nu helt socialt dränerad. Alltså nu har det varit för mycket socialt häng för min smak. Fredag, lördag, söndag, måndag. Alltså det är too much faktiskt. Så att jag och Carl hade pratat om att ses imorgon, tisdag. Men han har också varit på AV idag nämligen. Med några andra då. Inte med mig. På varsitt håll. Och han skrev också att han är helt socialt utmattad liksom. Så jag bara, ska vi inte bara ta egen tid imorgon och så ses vi på onsdag? Han bara, jo. Och det känns väldigt skönt att vi kan göra så att det liksom... att båda behöver det och det är helt okej och det känns jätteskönt. Så att jag känner nu bara att jag vill sätta bort det här sminket. Lägga mig i soffan en liten stund. Sova. Jag ska jobba hemifrån imorgon så att det ska bli jävligt gött faktiskt. Och bara få vara hemma och jobba och sitta själv. Och sen bara inte dra iväg på kvällen. Alltså jag längtar. Men jag tänker faktiskt att jag får avrunda den här vloggen. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Puss och kram. Vi ses när vi ses. Ha det bäst. Hejdå!